and happiness. Chris Rock is Ivarsson on the bass guitar. We are på trummor Mats Östensson. Och jag är lilla vän Claes. Ska vi köra en till? Ska vi dra åt helvete? Uppe lite t-shirts i den merch, det gula merch-tältet. Om ni vill skaffa plattor så kommer vi upp och signerar åt er om ni är intresserade av detta. Det finns lite t-shirts och våra vinyl, senaste vinyl och lite CD-er hvis ni vill ha. Så finns det där uppe. Vi kommer dit om 10 minuter ifall ni är intresserade. Tack!